Ja, men tjena mors, mina vänner. Här kommer en genomgång av min utrustning som jag använder mig av på mina äventyr. Små som stora. Jag får ju väldigt mycket utrustningsfrågor, så jag tänker att den här filmen kanske kan besvara några av de vanligaste frågorna som jag brukar få från er. Både här på YouTube men även från min Instagram. Men hur som helst, tjena mors, Peter Persson här inne i vildmarken. Jag har drivit den här YouTube-kanalen i drygt 12 års tid. Så jag har delat med mig mina äventyr från när och fjärran. Och för er som är nya på kanalen här ska jag berätta att ja, jag är en person som verkligen älskar allt som har med friluftsliv men framförallt vildmarksäventyr att göra. Att färdas på avlägsna, orörda platser har länge varit en stor passion för mig. Och jag har verkligen fått uppleva helt fantastiska platser genom åren. Självklart här med Sverige på hemmaplan, men även på andra sidan jordklotet i Kanada och Alaskas vildmarker. Upp på Svalbard, nere på Tasmanien i Australien. Så jag är sjukt tacksam för det, verkligen. Och fram till nu har jag egentligen bara lagt ut filmer från mina äventyr här på kanalen. Så därför bestämde jag mig för att bygga upp den lilla studion här inne i min utrustningsgarderob. Där jag kan prata äventyr och utrustning mer på ett annat sätt. Så här får ni gärna komma in med frågor och önskemål på det ni vill se mer av på kanalen. Så tar jag med mig det till kommande vloggar. Så med det sagt, jag tänker att i det här första avsnittet så ska vi kolla närmare på min utrustning. Hur jag organiserar den och vad jag använder för någonting. Och sen så avslutar vi med en Q&A som jag har samlat in frågor till på min Instagram för inte så länge sedan. Så vi kör igång! Okej, så om vi börjar i den här änden då. Jag ska säga det också att jag är inte så här ordningsam normalt sett. Jag fick ett ryck häromdagen och röjde bort allt som jag inte använder och styrde upp den här utrustningsgarderoben. Så att jag är sjukt nöjd nu, nästan som ett litet barn. Men sen är det också väldigt skönt att ha koll på prylarna och få en bra överblick så här. Och som ni ser här så har jag ju märkt upp alla mina lådor med etiketter. Så jag ser vad jag har i lådorna. Får en bra överblick här. Och sen har jag lagt allting i ordning här. Och längst upp här så har jag mina stolar. Mina packbara, lätta stolar från Helinox. Att ha med en stol på turen är otroligt lyxigt. Och de här är så pass lätta och packbara så att det är faktiskt... Det är ofta är värt att bära med den. Då är det bättre att skära ner på någonting annat i packningen. För man får så jäkla hög komfort i läget när man har med sig en stol. Framförallt när man är ute på paddelturer. Men även på vandringen när jag inte är lika viktkänslig. Och sen har jag då mina liggunderlag här. Jag har 4 stycken. Egentligen är det 3 som jag använder och så har jag 1 i reserv. Jag har till exempel mitt Mountain Equipment Aerostat Synthetic 7.0. Ett vinterisolerat liggunderlag. Väldigt slitstarkt, robust. Det här använder jag mest på vintern, framförallt när jag vill ha med min hammock ut på vintern. Så får man riktigt bra isolering i hammocken med det här liggunderlaget. Sen har jag min favorit här. Min absoluta favorit när det kommer till liggunderlag. Ett Thermarest Neo Air X-Term. Det här är enligt mig det bästa liggunderlaget på marknaden när det kommer till balansen mellan bra isoleringsförmåga, låg vikt och packbarhet. Jag kom faktiskt på att jag har ett till liggunderlag här som jag använder mycket. Ett i cellplast. Det är ett Double Mat Eva Soat från Exped. Det här brukar jag ha när jag ligger under tarp till exempel. Jag brukar ha det som golv eller när jag har kamintältet med. Och så brukar jag lägga ett upplösbart liggunderlag ovanpå. Och just att det är extra brett så får man en ganska stor yta som är torr. Och vill man ha extra isolering så kan man vika det dubbelt bara. Sen på tal om hammock då. Här har jag min Amok Draumer UL. Amoks lättaste hammock. Den här har ni sett i flera av mina filmer. Jag har använt den här väldigt mycket. Det krävs lite träning som sagt att komma i och ur en sån här hammock. Det är en väldigt speciell konstruktion. Men när man har lärt sig det och fått in snitsen så sover man verkligen som en kung. Ja, man sover nästan bättre i den här än sängen hemma faktiskt. Otroligt skönt. Och här är mitt senaste inköp då. Från Hyperlight Mountain Gear. Mid One. Shoot! Väger bara 470 gram, så ett otroligt lätt enmanstält. Jag körde med det här i Nordnorge i somras när jag vandrade genom Rokumborg nationalpark. Och jag använde det både på Karlfjället, uppe i högfjällen och nere i skogslandet. Och det funkade toppen, verkligen. Värt att nämna dock, när det kommer till den här typen av tält, är att man verkligen övar innan på att slå upp det. För det är ganska känsligt med pitchen. Det räcker med, det behövs inte så mycket för att det ska bli helt fel. Och man vill inte stå där i spöregnet på fjället och behöva göra om flera gånger. Vanliga traditionella tält är mer förlåtande skulle jag säga än vad den här typen av tält är. Sen har vi det här tältet från Seek Outside, The Guardian. Det här är ett kamintält för 2 personer.
var lite skeptisk till det här i början när jag började testa det. Men ju mer jag använder det, desto mer gillar jag det faktiskt. Tycker väl kanske inte riktigt att det är ett optimalt tvåmannatält när man har kamin med sig. Det är dubbla ingångar, men det går egentligen bara att använda en av ingångarna när man har kaminen där. Däremot utan kamin så funkar det jättebra när man är två. Men annars är det ju ett riktigt lyxigt enmanstält när man är ute själv med kaminen. Och jag gillar verkligen att det inte har några dragkedjor, utan man hissar upp båda ingångarna. Vilket gör att vikten hålls nere. Som en tarp med väggar kan man säga. Det här kittet väger faktiskt precis under 2 kilo. Så det är helt fantastiskt. Ah, kamin och tält under 2 kilo. En låda med myggmedel här. Belysning. Här har jag allt som har med belysning att göra. Lampor, pannlampor, tillbehör till lyktor, ljusslingor, sådana saker. En låda med knivar och verktyg här. Här har vi då vanliga knivar, fällknivar, multiverktyg, brynen, sågar. Den här kniven har jag använt väldigt mycket. Morakniv. Ja, ganska enkel morakniv. Väldigt vass dock. Jag brukar ha den när jag fiskar. Satte den i fingret gjorde jag förra året. Under julhelgen faktiskt. Fick jag åka in till akuten och sy. Det var inte så roligt. Det gick bra. Sen har jag ju mina knivar och verktyg som jag använder primärt på väggen här. Och mina 3 favoriter hänger här uppe. En morakniv Garberg. En väldigt trevlig fulltångkniv som jag haft i många år. Sen har vi en Kaström Forest Knife. Eller Woodsman Knife. Kommer inte ihåg vad den heter. En vacker fulltångkniv med blad i kolstål och handtag i masurbjörk. Har även ett tändstål på sidan av fodralet här som funkar väldigt bra tycker jag. Har använt mycket. Sen har vi också en fällkniv, en Kaström Lars Fält Lockback. En robust fällkniv. Ofta behöver man inte så stor kniv med sig ut på vandringar och sådär. Och den här fällkniven klarar faktiskt de flesta sysslor. Allt från att sprätta matförpackningar till att fixa lite tändved. Så jag gillar den här faktiskt. Det är ett väldigt trevligt format. Sen har vi då favoritkniven nummer 1 när det kommer till överlevnad och vildmarksliv. En fällkniven F1X. Starkare kniven så här, det är nog svårt att hitta tror jag faktiskt. Bladet är drygt 10 cm långt och hela 5 mm brett. Så det är lite tyngd i den här faktiskt. Det är en militär kniv i grunden. Och jag tror faktiskt att det fortfarande är svenska flygvapnets officiella överlevnadskniv. Så det säger en del. Riktigt pålitlig. Här har vi lagningskit. Lagningskit och lagningslappar till allt ifrån dunjackor till liggunderlag och tält. Till packraftarna. Silvertejp. Buntband. Extra trugor till skidstavar. Seam sealer. Spännen till ryggsäckar. Allt möjligt. Så jag kan laga min utrustning i fält. Här finns tändare, tändstål, tändmaterial så jag kan bygga en bra eldpåse, ta med ut. Karta och kompass. Det har blivit en del kartor genom åren. Vattenrenar och vätskesäckar. Jag har använt den här Be Free. Katadin Be Free, den vattenrenaren jag har använt i flera år nu. Tycker den funkar jättebra. Funkar ihop med de här vätskepåsarna från Hydrapack. Tycker det är smidigt. Här har allt som har med sjukvård att göra. Skavsårsplåster, värktabletter, ja, första hjälpen-kit. Och jag har mitt lilla sjukvårdskit inuti här som jag brukar packa då och sen lägga ner i ryggsäcken. Nästa hylla, här har vi olika typer av stekpannor. När man är ute på lite mer kortare övernattningar. Man vill lyxa till lite, ta med god mat och sådana saker. Och släpa med sånt här. Och här nere ligger min hopfällbara eldställning. En monoral wireflame. Och den här har jag haft mycket glädje av faktiskt. Den består av vikbara ben och sen ett finmaskigt stålnät som man spänner upp över de här benen. Och sen eldar på då. Och den här klarar faktiskt upp till 3 kilo ved. Så den är riktigt stabil och supereffektiv verkligen. Men varför jag skaffade den här från början var egentligen för att den inte lämnar några spår i naturen.
Jag förespråkar verkligen spårlös färd och jag tycker det är onödigt att göra upp en eld på marken varje gång man är ute. Så då kan jag elda i den här istället på de turerna jag inte är beroende av att bära lätt. Sen lite annat smått och gott här. Det är kastruller, muggar, vattenflaskor, kaffepannan. En av mina absoluta favoriter. En kaffepanna är en sån här grej som ska finnas i varmans friluftsgarderob tycker jag. Och den här sotiga gamla pannan, den har jag haft i många år. Det är en av de grejerna som ja, i princip alltid hänger med på tur. Här är bränslelådan. Här har jag gas, kemisk remesin, spritbränsle. På hyllan längst ner så har vi en gasolvärmare. Den här har jag använt ganska mycket i bilen faktiskt, i taktältet. För att få upp värmen snabbt. Det är en lite cool grej. Man kopplar bara in en vanlig gaspatron här. Antingen en friluftsgas. Eller så skaffar man en adapter och så kör man en större gasbehållare. Som man har till exempel till sin grill hemma. Köksutrustning. Kåsor, bestick, vispar, småflaskor, allt sånt. Här är lådan med alla friluftskök. Kan vara värt att visa. Det här är nog den brännare som jag använder mest när jag vandrar och vill bära lätt. En Pocket Rocket DLX från MSR. En väldigt smidig och pålitlig brännare faktiskt. Som man monterar direkt på gasbehållaren. Jag har även en annan variant av den här brännaren som bara heter Pocket Rocket. Som är lättare och lite mindre. Men den här har faktiskt en bättre brännare. Den har ett betydligt bättre reglage för att reglera lågan. Och en sån här inbyggd tändare. Och sen på vintern så brukar jag välja en lite stabilare brännare. Och då kör jag oftast med min Primus Omnilight TI. En multifuelbrännare i titan som kan köras på de flesta bränslen. Och den här har ju ben. Och det gillar jag för att på vintern när man smälter snö så vill man gärna ha en lite större kastrull. Och den här klarar större kastruller utan problem. En annan fördel är också att man kan montera isär det här köket och reparera det i fält väldigt enkelt med ett multiverktyg. Sen finns det även andra kök i den här lådan. Vedkök till exempel. Här i botten ligger ett klassiskt trangakök. Personligen kokar jag mest upp vatten och kör frystorkad mat. Men ibland när man vill laga gott kök så är trangaköket väldigt bra. Stor låda med mat, snacks och kaffe. Ved. Skönt när man ska ut med kaminen. En stor duffelväska. Här har jag mina packrafts tillbehör till dem. Jag har ju två stycken packraftar från MRS. En microraft och en Adventure X2. Microraften är en perfekt allround packraft skulle jag säga. Och det är den jag använder mest faktiskt. Den funkar bra både till forspaddling och paddling på lugnare vatten. Den är lätt, packbar, så en riktigt bra modell som passar de flesta faktiskt. Den andra modellen, Adventure X2, den är egentligen för två personer. Men jag tycker att den är alldeles för liten för två vuxna. Då passar den bättre när man har ett barn med till exempel, eller en hund. Eller så använder man den mer som jag gör, som en öppen kanot. Då tycker jag den funkar toppen, verkligen. Paddeln jag använder är en fyrdelad kolfiberpaddel från Aquabound. Jag har haft det många år. Flytvästen är en Amphibio Boy Boy. Det är en uppblåsbar flytväst som tar väldigt liten plats när man packar ihop den. Så den kör jag alltid med när jag paddar packraft. Sen har vi kollat på ryggsäckar här. Det senaste tillskottet här i några ryggsäckar som jag har skaffat är en sån här. HMG Unbound 55. Jag har inte så mycket att säga om den här än. Jag har precis börjat testa den. Däremot så har jag ju använt HMGs ryggsäckar tidigare. Jag hade en Windrider för några år sedan som jag använde väldigt mycket och var supernöjd med. Riktigt slitstarka, ultralätta ryggsäckar. Så det finns inte så mycket att klaga på där. Men de ryggsäckarna som jag gillar allra mest är faktiskt från Seek Outside. Och här har vi till exempel en Flight One. Den här har ni sett mig använda många gånger. En ultralätt ryggsäck. Vattentät, väger endast 1 kilo. Riktigt slitstarkt material. Och ett fantastiskt bärsystem. Den här ryggsäcken har jag använt till många olika typer av turer. Allt från dagsturer till veckolånga vandringar. Så en riktigt mångsidig ryggsäck skulle jag säga. De är inte lika lätta som HMG-säckar. De är fortfarande väldigt lätta men inte lika lätta som HMG-säckar. Däremot är de stabilare. Så de här kan du lasta tyngre. Och
Jag har även en till här, en Kenai, en riktigt stor, rymlig ryggsäck. Den här är på 80 liter tror jag, något sånt, plus ytterfack då. Den här är ju tänkt för längre turer och expeditioner då mycket utrustning ska med. Bra på längre packrafting-turer tycker jag, där man kan fästa packraften både på utsidan eller ha den inne i säcken. Och just bärsystemet är nog det jag uppskattar mest med Seacabsides ryggsäckar. Och med den här externa ramen som gör att de blir riktigt stabila. Den här kan du lasta med 30 kilo utan problem liksom. Kommer fortfarande vara stabil. Och under ryggsäcken här så har vi ännu fler lådor. Jag kommer inte gå igenom allt här nu, men det är mest kläder, underställ, handskar, mössor, sockor. Här nere är min fiskelåda. Det här är garanterat en av de sakerna jag har fått mest frågor på genom åren. Mitt fiskekit. Ja. Det har jag haft stor glädje av faktiskt. Riktigt smidigt. Det är ju sällan jag är ute enbart för fiskets skull. Utan fisket är ju mer ett trevligt inslag eller en bisyssla under mina vandringar eller paddelturer. Och då får inte grejerna ta för mycket plats. Och det gör ju inte det här. Här i ryms allt. Ett delbart spö, rulle och en ask med drag. Spöet är ett Shimano STC, 180 cm långt. Jag har även ett som är 210, men 180 tycker jag är en bra längd för den typen av fiske jag håller på med. Jag fiskar ofta i mindre vattendrag, i små fjällsjöar och sådär. Och det är ofta täta snår runt omkring, då vill man inte ha ett för långt spö som man fastnar i. Och sen kastar jag också med ganska lätta drag, så här är helt perfekt. Köpt på Naturkompaniet i Sickla, Stockholm. Där finns det här. Och längst ner på golvet här så har jag min pulka från Jämtlander. Jämtlander 17. En turpulka på, jag tror att den är på 300 liter. Jag skaffade den här pulkan förra vintern och han gör ett par turer i alla fall. Och jag gillar verkligen den här pulkan. Den känns pålitlig faktiskt. Den är lite bredare och lite lägre än andra traditionella pulkor. Men det gör också att den blir stabilare i snön. Och just den här modellen har två stycken löstagbara väskor istället för kapell. Och det tycker jag är rätt smidigt faktiskt, för då kan man bara lyfta ur sin utrustning och sen in i tältet direkt. Men jag ska ta ut den här pulkan på lite längre turer i vinter, så att en full utvärdering kommer lite längre fram. Och när vi ändå snackar pulkor här så kan jag ju passa på att visa en ny typ av produkt som jag ska ut och testa i vinter. Också från Jämtlander. Kolla på det här. Den här. Vad i all sin dar är det här, undrar säkert ni då. För plastbalja. Jo, det här är nämligen en så kallad pullpack. Och tanken är att man ska spänna fast sin ryggsäck här i och kunna dra den efter sig på snön. Så det är lite grann som en pulka, fast ändå inte. Och fördelen är ju att du kan växla och välja om du antingen vill dra ryggsäcken efter dig eller ha den på ryggen. Och tar du upp ryggsäcken på ryggen så kan den här sitta på ryggsäcken. Så då tar du upp hela paketet på ryggen så här. Jag gillar verkligen när det kommer sådana här innovativa produkter som öppnar upp för nya typer av turer och upplevelser. Och det gör jag verkligen den här tycker jag. Och den är ju väldigt lätt och betydligt enklare att resa med än en pulka. Det ska bli spännande att testa den här faktiskt. Ja, vi fortsätter väl på tema vinterutrustning. Kör turskidor. De här. Ta Åsnes Amundsen fram. En styv, vallningsfri turskida för långa fjällturer, expeditioner, både spårat och ospårat. De här är jag supernöjd med. Och med de här vallningsfria skidorna så får man alltid ett hyfsat bra fäste. Och behöver man ytterligare fäste, till exempel om det är isigt eller brant, så kopplar man bara på korta stighudar på de här. Det finns fästen för det här. Och de här skidorna har ju Rottefjällas nya Explore-bindning. Nu har jag inte hunnit kört med den så mycket. Jag har kört med den en säsong. Men jag tycker den är supersmidig och stabil. Och till de här skidorna så kör jag då Lundhags Abisko Expedition Explore. Den turpjäxan. Supersköna pjäxor. Det som jag uppskattar mest med de här är att de har en sån här löstagbar filt inne i sko. Dels så blir de ju riktigt varma och sköna. Men sen kan man ju ta ut den här inne i skon på kvällen i tältet och torka den. Då slipper man ta på sig ett par stelfrusna pjäxor morgonen efter sen. Och de här är ju anpassade efter den nya Explore-bindningen, Rottefjällas bindning. Ser här, de här piggarna som är. Så, man kan rekommendera.
Nu har vi faktiskt på andra skidor här. Eller skidor och skidor. Det är mer som glidsnöskor. Från OAC eller OAC. Finns det varumärke. Car 147 heter den här modellen. Det är korta, breda skidor eller glidsnöskor. Som man då kanske främst använder i skogslandet i kuperad terräng. De här körde jag och Fredrik med i norra Mora Vildmark för några år sedan. Och vi hade väldigt kul med de här faktiskt. De är, har bra bärighet i snö, när det är mycket snö, mycket lössnö. Och är väldigt lätta att handskas med. De funkar ihop med vilka kängor som helst, de här bindningarna. Och de har fasta stighudar, korta fasta stighudar. En rolig skida slash glidsnösko faktiskt, för äventyr i, ja, främst i skogslandet då. Här har vi en våg. En viltvåg eller köttvåg. Jag brukar hänga den i taket här och sen väga ryggsäcken på den. Sovsäckar då. Jag använder tre olika sovsäckar. Längst in här har vi en Marmot Koll. Med en komforttemperatur på minus 29 grader. Det är en dunsovsäck med ett membran så den är kraftigt vattenavvisande. Jag använder den både när jag tältar och sover under bar himmel. Så en riktigt varm och skön dun vintersäck. Sen en blå här i mitten, det är en, den använder jag på senhösten och tidig vår och sådär. Jag har komfort på minus 8, minus 9 grader ungefär. Och så har vi den här längst ut då, som är min senaste sovsäck. En Rab Mythic 200. Det här är en riktigt fin dunsovsäck med 900 fill power, tre säsongssäck. Så den här kör jag på, ja, vår, sommar, höst. Sen hänger en hel del kläder här. Och det är väldigt många jackor och byxor här, så jag kommer inte gå igenom alla modeller här. Men jag kan lyfta fram ett par. Och nu eftersom jag pratade om Mythic sovsäcken, Fris här, så kan jag ju visa jackan också. Mythic G. Det här är en extremt lätt packbar dunjacka med hela 1000 fill power. Och den väger 277 gram bara. Det här är en riktigt bra förstärkningsjacka. Den har en reflekterande insida, det är lite kul. Som gör att man behåller värmen ännu bättre. Och jag kan sätta på mig den här. Det är en jacka främst då för vår, sommar och höst, skulle jag säga. Ja, kanske vintern också om det inte är för kallt. Men den funkar till det mesta. Riktigt schysst förstärkningsjacka faktiskt. Här har vi en riktig gammal trotjänare. En Fjällräven Karlfjäll Softshell. Det här är nog det plagget som jag har använt mest genom åren faktiskt. Och garanterat den jackan eller det plagg som jag har fått flest frågor om från er följare. Och det är en riktigt mångsidig jacka skulle jag säga. Den här har jag använt till i princip allt. Allt från vandringar till fisketurer till paddelturer. Jag har haft den både i Sverige och på min första solexpedition genom Kanada. Så den har hängt med ett bra tag. Och det jag gillar med den här jackan är att den är ganska lätt faktiskt och luftig. Och samtidigt slitstark då ska jag säga. Hela fronten här är ju i förstärkt material, G1000 och över axlarna. Och det gör ju att man kan gå genom täta snår och sitta vid en lägereld utan att jackan går sönder. Men kollar vi på ryggen här så är hela ryggen i stretch, luftig stretch. Och även under hela armarna här, under armarna. Och det gör att den ventilerar bra. Så att de här funktionerna sammantaget är det som har gjort att jag har använt den här jackan så mycket som jag har gjort. Tyvärr tillverkas den inte längre. Det är synd, för den här typen av jacka är riktigt användbar. Okej, så vi kör några sista snabba favoriter nu då. Min kikare. En Zeiss Victory. Riktigt grym optik i den här faktiskt. En kikare är en sån grej som man ofta står och håller i sista stund när man har packat och funderar en extra gång om man verkligen ska ta med den eller inte. Den väger ju några hundra gram. Men när man väl har den med och använder den så ångrar man ju sällan att man tog med den. Jag älskar till exempel att sitta i läger på kvällarna och spana efter vilt. Det tycker jag är superhärligt. Eller när man står på fjället och vill skaffa sig en bild av terrängen och vilken väg man ska ta så är en kikare guld värd. Och den här har som sagt riktigt bra optik. Så den här gillar jag skarpt. Det är en solklar favorit.
nödsändare från Garmin. Garmin InReach Mini 2. En robust liten nödsändare och riktigt bra livlina när man befinner sig i områden utan täckning. Den har en SOS-knapp här som går direkt till räddningstjänsten. Och sen finns det även knappar för att skicka vanliga meddelanden till nära och kära. En klassisk stöttålig Nalgene-flaska på 1 liter. Inte den lättaste vattenflaskan direkt, men jag har ofta med den på vinterturer. För då funkar den även som element i sovsäcken om man fyller den med kokande vatten. De här packkuberna eller packpoddarna från Hyperlight Mountain Gear är ju en favorit måste jag ändå säga. De har jag använt många år och jag packar nästan alltid i dem. Och det fina med dem här är att de fyller ut ryggsäckens volym optimalt så det inte blir så mycket hålrum, tomrum. Till skillnad från en vanlig packpåse där allting bara hamnar i en klump. Och de är ju främst anpassade för HMGs ryggsäckar men de funkar ju i andra ryggsäckar också. Sen har jag ett par handskar här som jag använder mycket, framförallt under den kallare delen av året. Ett par Hestra Felt Guide Glove. En handske helt i skinn med ett uttagbart foder, ullfoder. Sen har jag även de här skinnhandskarna utan foder då, som jag använder, ja, det här är de jag använder mest faktiskt. Hestra Skullman Glove heter de här. De är lite vadderade på insidan av på handflatan här. Det är rätt skönt tycker jag. Även de här är slitstarka. Använder dem i skogen när jag ska samla ved och handskas med stekpannor och varma kastruller och sådär. I elden. Så båda de här handskarna är ju arbetshandskar för ja, vildmarksliv i skogen. Min hatt. Min älskade Tilly-hatt. Jag tar på mig den här hatten. Då vet man att det är dags för äventyr. Ja, jäkla skön. Sen är det ju väldigt användbart med en hatt också. Hatten skyddar mot sol, mot vind, regn, insekter. Så hatten är absolut en av mina favoriter. Ja, sådär då. Har vi gått igenom hela min äventyrsgarderob här. Nästan, inte riktigt. Men i stora drag i alla fall. Det mesta av de flesta av mina favoriter ska jag säga som jag använder just nu. Och har ni sett någonting som har swishat förbi här i bakgrunden som jag inte har pratat om så går det såklart bra att ställa frågor här i kommentarsfältet så besvarar jag dem direkt här. Nu tänkte jag vi skulle köra en liten frågestund här som ett avslut. En Q&A med frågor som ni har ställt både på Instagram men även här på kanalen. Och jag har valt ut några utrustningsrelaterade frågor här som jag har på mobilen. Så att jag läser härifrån direkt. Fråga 1. Hur går dina tankar om vilken utrustning du ska använda på viss typ av vandring? Ja, jag gör ju många olika typer av vandringar. Allt ifrån ja, rena fjällvandringar till skogsvandringar och packraftingturer. Där jag både vandrar och paddlar. Så min packning kan ju se väldigt olika ut beroende på vad jag ska göra för någonting. Och det är ju flera faktorer som spelar in i valet av utrustning. Till exempel hur långt man ska vandra, hur terrängförhållandena ser ut, vilket väder man kan tänkas möta, vilken årstid etc. Men även vad jag har lust att använda. För jag är ju som sagt intresserad av utrustning och jag tycker det är kul att testa olika saker. Och handlar till exempel om en veckolång fjällvandring där jag ska gå i obanad terräng en längre sträcka så prioriterar jag nästan alltid låg vikt. Utan att vara extrem på något sätt. Utan jag brukar titta på de tyngsta posterna i min packning. Så som ryggsäcken, tältet, liggunderlag, sovsäck, köksutrustning. Och så väljer jag ja, det lättaste jag har där som gör jobbet helt enkelt. Men lika ofta kan det handla om en kortare tur där det inte spelar så stor roll vad packningen väger. Och det kanske handlar mer om att man ska ta sig till en vacker lägerplats och ha det jäkligt nice. Och då har jag inget problem att släpa med mig lite tyngre grejer och riktig mat och stekpannor och kamin och kamintält och till och med ved. Men gemensamt för alla vandringar jag gör, oavsett om det är en veckolång vandring eller en dagstur, är att jag inte bär med en massa onödiga saker som inte kommer till användning. Så packningen är alltid genomtänkt och anpassad efter ja, vandringen jag ska göra då. Sen har vi en fråga till här. Packar du med annan sorts mat på vinterturer till skillnad från andra årstider?
Inte så stor skillnad ändå på maten. Jag kör oftast med frystorkad mat även på vintern. Man bara tillsätter kokande vatten. Det är ju smidigast. Däremot har jag märkt att jag behöver lite mer kalorier på vinterturer. Framförallt längre vinterturer. Så jag brukar addera lite snacks med mer kalorier i. Till exempel mandelmassa, jordnötssmör, sådana saker. Och ibland har jag i en klick smör eller matolja i frystorkade maten för att få lite extra kalorier. Men annars så är det ganska lika ut matmässigt faktiskt. Man får ju tänka på dock att välja sånt som inte fryser och blir stenhårt. Det är inte så lätt att tina när man är ute på vintertur. Bör man rulla eller trycka ihop sovsäcken? Jag har fått lära mig att man bara knölar ner den i packpåsen. Det är det som är mest skonsamt för sovsäcken. Jag tror det sliter mer på sovsäcken om man rullar den på samma sätt flera gånger. Det går nog snabbare också att bara knöla ner sovsäcken i packpåsen än att rulla den. Tycker jag i alla fall. Stekpannor, eldfat, kokkärl med mera blir ju väldigt sotiga. Hur gör du? Dedikerade packpåsar eller diskar du i fält? Jag diskar inte speciellt ofta i fält. Alltså jag diskar bort matrester och så, men soten är väldigt svår att få bort i kallt vatten utomhus. Så där använder jag packpåsar till allt som blir sotigt. Och sen så diskar när jag kommer hem. Och då får man ju ofta använda stålull eller en väldigt grov tvätt eller disksvamp för att få bort soten. För det brukar sitta ganska hårt. Så stekpannor och kastruller och sånt som jag har haft på öppen eld. Där försöker jag tvätta bort soten. Men inte på min kaffepanna, för den ska vara sotig. Det är då den är som snyggast. Riktigt ineldad och fin. Det hade varit intressant att höra dina tankar kring hur du skulle köpa in dina prylar. I vilken ordning, om du fick börja om med ditt friluftsintresse. Till exempel hade du prioriterat ett underställ framför en riktigt bra sovsäck och så vidare. Jag tror att jag hade börjat med de viktigaste grejerna först helt enkelt. Som gör att jag kan komma ut överhuvudtaget. Jag hade säkert köpt ett par bra skor eller kängor. Det är ju det viktigaste och det är personligt. Så det kan man inte riktigt låna eller hyra. Sådär. Så riktigt bra skodon hade nog det jag hade satsat på först. Och sen kanske jag hade köpt en ryggsäck som sitter bra på just min rygg. Och kanske ett bra regnställ. Men man behöver ju absolut inte köpa allting nytt från början. Utan man kan ju ofta låna eller hyra saker också och testa. För annars blir det ju väldigt dyrt om man ska gå och köpa allting på en gång. Och du kan faktiskt vandra i vanliga kläder. Det behöver inte vara funktionskläder. Du kan ut och gå i ett par jeans om du vill. Kommer inte dö för det. Sen kanske inte det är det bästa materialet om det skulle bli blött och sådär. Men det funkar ju liksom. Så som sagt, bra dojer, ryggsäck och regnställ. Jobba sig upp så successivt med de viktigaste grejerna först. Så skulle hon tänka, tror jag. Du får gärna reda ut när det är bäst att använda kängor respektive skor på vandring. Många gör ju gröna bandet med skor. Ja, vad man har på fötterna, det är ju, vad ska man säga? Det finns ju mycket åsikter kring det, vad som är bäst. Och jag skulle säga att det är ju mycket en smaksak. Jag gillar ju mina skalkängor från Lundhags för att jag tycker att det passar bäst för det jag håller på med. Jag går ju ofta i utanför lederna i obanad träng, i stökig träng och blöt träng. De har räddat mina fotknölar många gånger när jag har trampat ner i håligheter och sådär. Och jag gör ju mycket annat än att bara vandra också. Jag fiskar och gör en massa andra saker. Så jag tycker att de kängorna funkar bäst, mer allround så. Men sen när jag går på en vältrampad led, då brukar jag också ha antingen lättare kängor eller skor. Och har du lätt packning på ryggen så kan du också välja lättare skor oftast. Så jag förstår ju absolut de som går gröna bandet med skor. Och sen får man ju väga in andra saker också, till exempel årstid och sådär. Men på högsommaren då kanske det är inget problem att gå med skor och bli blöt om fötterna. Men på hösten så är det inte lika skönt att ha blöta fötter. Så att, ja. Som sagt, det finns två läger där och man får väl prova sig fram och se vad man föredrar helt enkelt. Sen har vi en fråga från Ulrika här. Jag vill veta mer om vintertur med tältövernattning. Funkar verkligen vintergas? Och hur gör man med lunch när det är minus 20? Har man mattermos eller kör man frystorkat som vanligt och riskerar att den kallnat innan man äter? Första frågan är med vintergasen. Jag tycker vintergasen funkar hyfsat bra när det inte är för kallt. När det börjar bli ner mot minus 10-15 så här, då tycker jag att man får hålla på att värma gaspatronen. Och det tycker jag är lite omständigt faktiskt. Sen så tycker jag också att det är ganska svårt att uppskatta hur mycket gas som faktiskt går åt på en vintertur. Speciellt om temperaturen håller på att gå upp och ner ganska mycket. Så att jag tycker att det är smidigt. Det är smidigare än flytande bränslen oftast. Men inte speciellt pålitligt och effektivt ska jag säga. I sträng kyla. Så att där kör jag nästan
alltid kemiskt ren bensin på mitt multifuelkök. För det brinner mer effektivt och jämnt och det är lättare att uppskatta hur mycket bränsle som faktiskt går åt. Och när det kommer till frågan om mattermos så... Ja, mattermos för mig är någonting man använder kanske på en dagstur. Men inte om man ska göra övernattningar. För då ser jag egentligen inte någon fördel med mattermos. Utan då käkar jag frystorkad mat. Men jag har aldrig varit med om att maten hinner kallna innan den är färdig och ätas. Det känner jag inte igen riktigt. Ett tips är faktiskt att medan maten tillagas i påsen så kan man stoppa den innanför jackan som ett element. Så har man en liten värmekälla i 10 minuter tills maten är klar. Sen kan man ta ut den och käka. Jag och många andra har ingen aning om hur du kan elda i ditt tält med kamin eller hur du installerar den utan att elda ner tältduken. Det är inte så konstigt, eller det är inga konstigheter egentligen. Tältet är ju anpassat för kamin. Det finns ju ett hål i tältduken för kaminröret och runt det hålet så sitter det ju brandskyddat material så inte tältduken ska smälta eller brinna upp. Och sen så står ju själva kaminen en bit ifrån tältduken så det är inget problem alls skulle jag säga. Och så sitter det ofta ett gnistskydd längst upp på skorstenen så att det inte ska hamna massa gnistor på tältduken. Sen kanske man inte ska använda kaminen när det blåser jättemycket. Men annars skulle jag säga att det är säkert. Men sen får man också ha lite sunt förnuft när man eldar i tältet och tar det försiktigt. Och se till att man har bra ventilation och sådär. Snöskor versus skidor, turskidor. Ja, det finns ju helt klart för- och nackdelar med både snöskor och turskidor. Men ja, oftast så föredrar jag turskidor framför snöskor. I 8 fall av 10 då, om vi säger så. Sen finns det såklart tillfällen då snöskor är smidigare. Till exempel om man ska gå i väldigt kuperad terräng med mycket snö. Eller i tät skog där det är svårt att svänga runt med ett par turskidor. Eller om man ska ut på en övernattning bara på vintern. Så är det ju smidigare att gå omkring med snöskor runt tältet än med skidor. En annan fördel med snöskorna är ju att du kan ha vilka kängor som helst till ett par snöskobindningar. Men oavsett så är det jobbigare att gå med snöskor än att hasa med turskidor. Sen finns det ju faktiskt mellanting också mellan snöskor och turskidor som jag visade här tidigare. Så kallade glidsnöskor. Och det kan också vara ett alternativ som är värt att kolla på tycker jag. För de är riktigt smidiga faktiskt och roliga att gå med. Eller man hasar ju fram där så det blir lite lättare än att man ska behöva lyfta fötterna med ett par snöskor. Ja, så det var sista frågan för den här gången ska jag säga. Stort tack hörni för att ni kollade på den här första videon inifrån min äventyrsgarderob. Som sagt, ni får gärna tycka till och komma med önskemål om sånt som ni ser med av på kanalen. Så tar jag med mig det till kommande avsnitt. Nästa gång blir nog lite mer äventyrsfokus tror jag. Jag ska ut på tur nu så att jag planerar en ny äventyrsfilm inom kort. Men det kommer även komma videos här inifrån om utrustning och där jag pratar om mer specifika saker. Nu har jag ju pratat ganska brett om min utrustning här. Så att, ja, det kommer en mix av olika videos framöver här, helt enkelt. Med det sagt, ta hand om er. Glöm inte att prenumerera på kanalen och gilla. Det uppskattar jag. Ha det bra.